Jag låg och sov, eller vi låg och sov, och så small det något alldeles fruktansvärt. Och i samma ögonblick så kom balkongfönstret inrasande och hamnade på golvet med en skräll. Och det var en meter från våran säng. Så det var ju väldigt nära att vi hade fått allt glassplitter över oss. Vad tänkte du när det hände? Jag hann inte tänka så mycket. Jag insåg att det var en bomb. Framförallt när glaskraset kom. Och samtidigt så small två rutor in i vardagsrummet. Alltså i nästa rum. Och vi gick ju direkt fram till fönstren och tittade ut på i kvarteret. Och det var fullständigt folktomt. Så det första vi såg, det var blåljusbilarna som kom efter bara några minuter. Det är en liten chock naturligtvis som sitter kvar. Vi försökte somna om efter att vi hade sopat upp allt glas, men det var fullständigt omöjligt. Sen blåste det väldigt kallt in i lägenheten, så vi har hållit på nu på morgonen och tejpat för med plast. Jag bor en kort bit ifrån vid kyrkan och det var min hund som väckte mig. Och jag vaknade till och märkte att hon var lite orolig. Och så drömde jag. Tänkte att jag hade drömt att det small. Och så hade jag den här sista detonationen i färskt minne då, som var från i september här. Så då var jag klarvaken här plötsligt. Och sen så brydde jag inte mer om det och somnade om. Och så nu på morgonen så såg jag på nyheterna. Och ja, då brukar vi promenera förbi er, så tänkte jag att... Ja. Hur går tankarna då? Nej, det här är bedrövligt. Alltså vilken utveckling. Vi vet ju fortfarande inte helt säkert om jag har förstått det rätt då. För jag pratade med poliser också då, att om det är en gastubel inte. Men är det en bomb så måste det här få ett stopp. Det spelar ingen roll om det är mitt i stan eller om det är ute i förorten. Det här måste upphöra. Ja. Vad tänker man då ändå att vakna upp till en sån nyhet och vara boende i området? Ja, promenerar ofta här på morgonen. Det kan jag ha smält medan jag gick förbi. Kanske inte har stått där.